Ja, tjekkaevne hesfer urvalsflokkar i Folkaskolan og til at tjekka som det kommer hennes samrå, løkningslimmer for Folkaflotjen, som helter at det skal bra til at flokka nærmengar etter tildømes donaskapet eller evnen langt fra 3-4 flotje. Og Herolfur Jakobsen, formar i lærerfellan, som utgangsstøye helter til å være et vanlig toskott. Velkommen i kjørstående til bare. Takk for det. Fyrst til et lyd innsle. Og i Folkaskolan skal være plass for i ødlån, eisen dem donalige. Årene er fyrvirrande undervisningarmalere her i Danmark, Tina Nedergaard ur Venstre, som helt av Folkaskolan og i Åsla Ramon i mestre av tankene om at det som ødl ikke kunne lære, skal ungen lære. Men Raharen fikk ikke undertøke for i hoskotten om urvalsflokkar i Folkaskolan. Hon fikk middelandet herra motstøv fra danska lærerfellan, som heldt fast om at beste urslitet fast uibland av flokkon. Det samme heldt formøren i føreska lærerfellan, som i utvart noen i vikene sier at nødje fotballskolen i kommunskolan i strøy vi andan i Folkaskolan. Ikke einans tøyberst dranger slipper flokken, men til talan om en urvalsflokk som gonger imot tankan om en enda skola. Hvis du nå får gjøre flokkar etter A-malen til nærmengene, altså hver enda man så. Og så får du bort fra sånne her tankene om enda skolan, her alle nærmenger det samme. Her nå samrå, hvor melder du til at her var urvalsflokkar i Folkaskolan og ganske helt nyere 3-4 flokk? Ja, urvals- og lidflokkar har så vært negativt dam i seg, men det snur seg om at vi kjenner en nærmenger imager, det er imiske førleikar, og det snur seg om at mennene tar førleikar som er sin nærmere ene for heva. Men du tar om at flokka der, altså at seta nekre nærmengar i en flokk etter hva for evner donaskaper heva? Jo, men det er vi kjenner først og fremst at nærmere imiske førleikar, og så er flokka her etter de førleikar som det heva, og nemlig mennene, det er førleikar mennene tar evner som det er ene for heva. Herolfur Jakobsen, formar for jeg lærer for at du heller ikke etter her er godt hoskott som utgangsstøy. Hva er det? Nei, sånne urvalsflokkar, til vet man at tar gode nærmengene, hvis vi kunne si så, tar blir øyelig lydig betur, og fire tar som, om man så kan si, nærmengene som er etter flokken, det hevder en utrolig negativ avvirkan. Altså ambisjonsnivået til lakkar begge til nærmengene og til læreren, altså forventningene til læreren til nærmengene som er etter til lakkar og hever en negativ avvirkan. Det er det som du prøver? Nei, men det er rønter som viser til ærestans fra. Arne, vi får ordet tjekka, så skulle lykka vende oss til steg her som heter Tjekje om urvalsflokkar språttet hesfer. Nemlig i kommunskolan i Havn, vi tar og spurt Hans Johansen, han er skolastjåre, hvor det her var gjørst denne omstrutta fotbollsflotjen. Vi triv fytla nekv mer kjenner ham nå enn det har gjort før, og ofte har det vært like som avbendingen at vi driver hver sin vei, og tog har vi gjort noen avmerk at ja, i her som før at jeg snikker et tilbud sammen som samøyner tar parstene der. Fotballen kan være øynvever, men nå er dette en lydelig røynt. Men det kunne kanskje huskes at man leier mer handlet arbeid inne i skolen, så at drøngen er øsne finner en bedre ho til å legge i skolen. Ja, det er så en røynt at røyna lofta i sin drøngen, det er en sann røynt at drønger missa hoen at vi kom i framhaldsleiltene, nekvar at de halde ikke fram i minomskolan. Målet teljer mittlet, sier det Anders. Om hetta vi urvalsflokkon kan gjøre til at har varvet av hoen til at halda fram i skolan. Det så ikke det? Ja, men det er ikke nøy at vi urvalsflokkon. Altså, nærmere kunne en part av togene lovtak og til dømes utrådte. Ta kunde en part av togene stå øyelige donalige til stødfrøy til dømes, så kunne en part av togene være jo i en bølges her og i henne nærmere var lykket donalige. Men til øyelige basalt for Folkaskolan er at nærmere har en heimaflokk her der høyre til. Til øyelige tøydningar mykje. Tøydningar mykje ved en heimaflokk. Er du kjamt du? Ikke beinleis samt vi her, men jeg halde hvis du tager til tjatje her om urvalsflokkene her,
Så det här ett gott initiativ. Det är spilt nytt. Det är nästan kolvalt av folkhögskolan. Och man måste glömma att det är röndaratla. Det är röndaratla som en skola kommunskolan i Heseförden. Samma vi fotbollshallen förra. Och folkhögskolan löjvresner. Så det är pura bara med för allt. Och etnasätta. Problemet med Heseförden är kanske inte att det är en urvas eller att det är fotbollsler. Men mer att det är att jätte slipper past. Det är det som Chad snurrar något om. Och så kan lägga sig efter att det är just i Höjvik. Här har en av oss. Och Höjvikarskolan ska lägga mig bredd. Här var en sorts samstarv. Men det är bara i kinn. Och det här munnen är i Heseförden. Men du tåsar om att flocka nämningar ganska långt 3 och 4 flotcher. Det är mer radikalt än i fotbollsskolan. Jag tror också att vi är efter evnen och donaskapet. Det är kanske anker som du väl att låt oss säga du väl till matematik att här nämningarna sauna vid samman till en sån eliteflock. Hur ska välja dessa nämningarna ut? Alltså du har det långt nu. Du tar det gänga första öronflotch så är det närmare så är lärare. Och tar vidare också väl för en stöj lärare då. Eller nämningarna om orsak. Och här med jag till lärarna och tajmen det är arbetslärare och tajmensbalkon. Att lärarna är väl vidande eller kunnande om kvar alla nämningarna är då. Och jag vet att det har praktiserat skolan är särskilt som nu stora skolan här är 4 nämningar. Här tar bojta nämningarna upp efter förelägg. Det är bara praktiserat. Men är inte vant till att du stämplar en nämning för livet. Du säger du är skål till matematik, det är så väl, du får att stämpla panna. Du får inte stämpla panna, ergo du är sputter, du ska inte göra den här eliteflotchen. Det är en nämning långt i öronflotchen för att veta, han är sluka donald som helt. Ja, det är visst inte vi känner att nämningarna är rimska och har rimska förelägg. Det som jag säger till att de kan stära det, hvis det går i stödfrö, så är det inte mer att du går försk. Det är så att man går i stödfrö, han kan bruka för mer tid med försk. Och så omvänt. Det är att säga att en som går i stödfrö, han får ta ett träd. Och sen inte går i förskon så får han en lagerflock. Ja, det är gott husk att du baskar där efter kvar ut hörven ner. Det är att han som är god till stödfrö, han får ganska mer träning i entreprenören. Ja, det är väldigt vanligt att snacka om att flocka nämningarna till döms i öronflotchen. Du jag menar ju nämligen man lär i öliga imiska affär. Jag hade då som 3-4 flock alltså. Ja, 3-4 flock. Och tror ju nämligen att här att du stämplar nämningen. Tror att det inte några år till att släppa och hämta stöd för i flotchen. Tror ju sen nämligen han kan männa sig sidne och kanske ta för att stäcka sig här naturligt människan tror jag finns att det här stämplar alltså att du är inte några år. Här vill säga först mot att du stämplar onka. Du kan gott vara en som kanske signa blomma sin sign. Här så för ge dem möjligheten att blomma sin egen fär och jag är kanske en lager flotche. Tar han så kom upp. Så här ska goda vet han kan få på tror det är ambitionen det är så att det ska konstrueras. Det ska kunna vara goda så att du kan alltid kunna männa det och ta det så just så kommer du ett långt grupp. Ja, men det ideella vill vara att nämningen fär erbjudanden i flotchen som man har. Ja, hur ska du absolut balka där i kursen flock? Hur kan du inte bara männa där i flotchen och blir det inte till? Jo, men alltså det ber till men du har bara en lärare per flock. Och han ska ta sig av ötlens och förutso. Då det först eller stödfri. Det är alltså att det här är nämningar som har brukt för mer hjälp. Några som släckar att öva hjälp. Och så är det mian. Det är här så blir det. Så är det en uppgave att veta att de fler pengar så där kunde kanske ha fler lärare in? Pjörsche. Nej. Du har ganska en arke på trutja flockar. Ja, men både uppe i sti. Herover, jag har att fänga det som 3000 du säger här i utvarten. Du säger om ett argument som du brukar till ner antarskolan, där ströjer vi antan i folkskolan. Nu har vi så lyser sig folkskolalåna. Och hon är näkra söjer. Ja. Är så inte enastående år antarskola. Detta kollektivet som du tåsar om, sån anten, kollektiv i anten, det är inte akkurat det som jag läser i så här folkskolalånet. Hinvägen så virkar han öliga individualistisk. Jag hade hela 4 för tåsar vi kommer orangen personlig menning. Einstadje nämgrunn hade var tjejfärger. Kan det vara att det som är misskilt i sig folkskolalånet? Ja, det är giva så jag vill läsa folkskolalånet i mest. Men vi vet att läraren har mathacka stöd i enstaka närmingen. Det man alltid tåsar om till att möta närmingen och att du stöd som närmingen är. Undervisningen inte mer svära i verhödjon, eller hon inte mer svära för lite avgörande. Och så läser jag folkskolalånet.
Hur kan du läsa något som heter Antar skolan? Hur fast du därifrån? Är det något som det är en tanke som kommer att i trusjonen eller när det är tar man i samhället ser att vi har bruk för att fler och fler får utbyggningar. Och ta firma så bort från att som vi känner byta upp i 1800-flock och realflock, tror man vill ha alla närmare att vara och vänga samman för att få mest möjligt att täcka utbyggningar av imsosle. Är det inte vant för han så att om du fokuserar för en på att han enstaka närmingen och bulkar närmingen efter kvar även vi kommer att häver att han kanske missa några är inläggar till de sociala inläggarna och så framvis. Inte sociala det tycker vi nej. Men det kan vi med till som är väldigt fyra som man ofta hör om att det går närmingen att jobba dem men det går närmingen någon tan möjliga fast så inte om du bulkar alla Atlan eller så lukka vi människor här hade kan man göra trusch nu vi kommer sen långt än nu den trusch nu kommer till 1000-talet så här skulle några brödingar till folkhögskolan. Men vi vet ju nästan så säger det om det är gå nämligen för att bruka toja hjälpa dem och inte nämligen till dem som verifierar. Hur så är det praktisera det? Alltså det som är möjligt det, ja. Men vad är det praktisera gå alltså göra det arbete. Det var ganska hela bättre än att jag gör akkurat. Nej, nu kan jag svära för alla skolor om det gånger fyrs på handamaten. Men det är rättliga centralt det här att närmare gänga i samman i flottjonen, att där följa sig tryggare i flottjonen och lära att det sociala föreläggande. Självt felläge tar man urvalsnärmingen i Danmark. Här ser man till att man vill inte ha urvalsflockar. Tror man är bänge för att bötterna som missar några förläggar vid att de kommer att gänga samman vid närmgående som lyckas tajmon. För nej. Alltså de kommer att gänga samman vid en bredare urval av närmgående. Det är väl dumt att du har ju imiska flockar. En som du väl stöttfri. Det känns mer som att du väl förskont. Alltså här kommer det långt att matsa på dem och få några vimfolk eller några flocksfälla vid steg. Det är samma tonlagt, angst, ängst. Det här är riktigt fakon. Och här är alla närmare är imiska. Det är vi känner närmare imiska. Att det är imiska förläggare och det snurr som folk ska människa förlägg som är för fötter och hava. Sista spårning vid Nuismar. Som nu är så har man ju av samon en avsatt differentiering. Du har milabreitnar till gott om för 1000 flock. Jag vet inte om du heter för 1000. Du har under fotbollsskolan eller fotbollsflocken och så i örnflocken döms kommunskolan har vi lappar för att det heter döms till like och list här du bulkar nämligen efter underspela tone like ett underspela måla och list. Och kvann mån helt du man kan differentiera. Som inte lärna så är du inte helt emot det. Det ska bara inte vara så. Nej. Det är väl möjligt att folkhögskolan inte vill några att ge avgångar, ge att de går närmare avgångar. Det är väl möjligt. Men det är en möjlighet i det i folkhögskolan vid brödningen 2021 att man kan bulka närmare. Men vi minns till att vi snackar inte om att göra urvalsflockar, men att bulka närmare och i stitcher och långre tog. Och så ständer det ändå i folkhögskolan att det ska inte färra på hälften av togene närmare ska vara i flottjon och samma himlen närmare. Och han samlar tog för sista spårning. Kan jag säga då till att vi skulle flocka där långt för 3-4 flockar 100%. Hur snäck stig skulle vi flocka där då? Jag prövar samma. Han säger det så över att det är tar fram. Det är balkan nu, men det är bara just i flottjon. Jag med att det ska göra det är just jag menar att kan göra ordentligt. Vi vet väl nämligen imiske. Det här var imiska förläggare och vi måste vi känna det och vi måste även vända tar förläggsstörre för här. Ja, tack för det. Han samlar för konst och här över Jakobsen. Tack för det. Boja.